Ja, Pernilla. Det går. En vecka till seriepremiären. Här kommer ett vykort till Borens damer. Har jag varit nere i källaren? Till och med ser oss har varit bättre än vi. Men de svåra åren är glömda. Att åka ut till har en svunnen tid. I flera år nu har vi byggt någonting. Vi har trott på vad vi gjort. Dubbla segrar tror vi. Nu börjar det likna någonting stort. Just idag är vi bra och gör allt för Boren. Vi ska kämpa just idag och ge allt för Boren. Ja, vi har fått en tränare som inte lämnar någonting. Precis som vi så hatar han. När vi går på pumpen, han sätter ihop en träningsplanering fylld av visdomar och råd. Så nu sätter vi oss till rätta i bussen, på väg mot nya okända mål. Just idag kämpa just idag och vi ger allt för Boren. Ja, vi ska träna så hårt. Vi ska vara bäst på alla tester. Samtidigt måste det vara roligt. Därför vi har så många fester. Ja, vi bygger laget allihopa. Tillsammans ser vi till hur vi mår. Sen går vi ut på planen och ersätter. Det går inte mot det går. Kom igen då. Just idag är vi bra och gör allt för Boren. Vi ska kämpa just idag och ge allt för Boren. Just idag är vi bra och vi ger allt för Boren. Vi ska kämpa just idag och ge allt för Boren. Just idag är vi bra och vi ger allt för Boren. Vi ska kämpa och vi är alla för Boren. Lycka till, Boren.